Rickard. Ja. Du har ju hela veckan som har varit har ju spekulerat i vad man ska åka till NGK. Jag har varit och hämtat bilar i halva landet. Hämtat en V6a. Jag hette Bubbla som vissa trodde vi skulle åka i. Och sen har vi ju, första planen var väl egentligen att du skulle låna min bil som jag hade i Västerås, för den var ju riktigt bra. Precis, den försvann ju. Den försvann till Marcus Jonsén som åkte A-final på NGK förra år. Kom vi fram till. Den kanske kommer till NGK nu. Ja, jag tror nog fan den kan göra det. Jag körde båda drivaxlarna i B-finalen där, så jag slutade driva. Och du kom till C. Ja, då tog det stopp. Där tog det stopp, och den var sleten, så den var ju inget alternativ. Nej. Sen hade du ett alternativ i helgen där du vann Västerås. Nej, Sala. Jag nästan spelade bort det igår med i Sala. Mm, Sala, men den försvann. Fem egna. Sex totalt borta. Borta. Så vi har smidit en annan plan nu. Eller ja. jag gjorde det igår kväll. Så ringde jag. Jag ringde till Andreas när fan var klockan då. Det var sex kanske på kvällen. Jag var halvvägs hem från Sala. Så tänkte jag, fan jag har ju en bilstor. Som jag vet är bra. Som kan bli lite bättre. Med, om du får ta tag i det. Ja. Så att det vart en... Ska vi visa det? Nybyggd NG. Till NGK. Till NGK. Tre dörrar ska se ut då. Ja, tre dörrars. Typ helt rostfri. Så gott som färdig. Ja. Med riktigt feta fjäderbensförstärkningar. NGK-förstärkningar kan man nog kalla det, va? Ja, in i första böjsförstärkningar i NGK. Exakt. Och sen lite sånt här, det går åt också NGK i första sväng. Jag tror det, va? Ja. Ja, det blir grymt. Då kan jag ju spara den feta V6an vi var och hämta. Mm, och vi funderade lite på den. Vi har ju gått runt här med ungar och allt möjligt här och funderat. Den kanske, Skepptuna kanske. Vi får se. Nej. Vi får se. Framåt sommar nästa. Då får Sandra köra den också. Det är lite roligare än att bara kleta runt tre varv i Karlstad med den. Ja, sen så väderprognosen som säger, jag vet inte riktigt om det blir V6-väder, om det ska regna. 10 grader och regn ser ut som just nu i alla fall. Men det är en vecka kvar. Vi får se helt enkelt. Men nu är det bestämt, den här får det bli. Provkörd och klar. Ja. Den går riktigt bra. En liten arbetslista på en 10-12 punkter. Ja, den var ju inte riktigt så klar som jag sa att den var. Sitter ingen hasplåt på, inga extra dämpare, maskin ska ur för lådbyte. Och lite annat lullull. Lite annat fix. Ja. Annars så... Ja, alltså jag har ju haft den här stopp i ett år. För att jag skulle ha tagit den typ till NGK om jag hade fått åkt. Så att... Nu kommer den ju till användning i alla fall. Ja. Och jag menar, folk lär väl bli lite chockade när det kommer en helt rak bil. För den kommer vara gul. Det kommer den vara. Och sen står det rundlöp på den. Det kommer det. Och fisknäbben. Det kommer bli brutalt. Så får vi se. Vi måste provköras också. Så är det. Ja. Nu är det söndag i alla fall. Ja, söndag eftermiddag. Ja. Så det är nog bara att sätta fart, tror jag. Jag tror också det. För strax är det fredag och dags för avfärd. Mm. Annars vi kan väl dra en liten svänga. Knatten har ju byggt det mesta i plåtväg på den. Vi har gjort lite bytesaffärer, så att det är väl helt okej. Okay. Motorn har gått väldigt, väldigt lite. Får vi se om det är någon som är sugen på att köpa efter lördagen kanske. Beror på hur det ser ut. Ja, det beror helt på. Hur som haver. Ja, du har lite att göra. Jag har lite att göra. Men jag har rätt förutsättningar. Ja, jag tror också. Jag tror att den kan bli bra. Och vi åker upp på fredag. På fredag drar vi. Ska sova i en husbil med ungar och fan. Ja, vi är med många i husbilen i helgen. Men det blir trevligt. Det tycker jag. Ja, får väl hoppas på att det inte kommer någon regn. Nej, det vore faktiskt skönt om det var uppehåll. Det är alltid roligare. Så får vi se helt enkelt. Mm. Det är mycket spindelnät är det bara. Ja, den har stått länge. Så jag tror den har stått i ett år. Vagnboken var i alla fall utfärdad för ett halvår sedan. Men innan det så jag tror jag byggde den förra vintern. Så vet jag inte varför den kom till användning. Men det är man rätt tävling när man tar ut såna här fina. Så är det faktiskt. Ja. Du får vlogga lite i veckan. Ja, ni får haka på när jag fixar till det som ska göras. Ja. Sen... Hoppas att det blir klart. Annars kanske det blir en plan C. Man inte vad som kommer fram. Nej, så är det. Det ska provköras också. Det måste ju funka bra. Annars får man ju ta någonting man vet fungerar som kanske inte är lika fint. Då. Så är det väl. Ja. Vi har ju hyfsade bilar så klara om det blir panik. Blir det panik, så är det panik. Jaha, nej, men vi säger så. Yes, nu sätter vi fart. Jajamän. Ni åker hemåt. Jajamän. Tja. Då var maskin ur.
Det gick snabbt och enkelt. Det luktade 5.56 som hela bilen, så jag tror Rickard hade gjort lite bra förarbete där. Han hade legat och gosat in sig på att vända bult i senaste året eller något sånt. Det gick sjukt snabbt att lyfta en maskin. Nu ska vi byta låda, slänga ur balansaxlarna och gå igenom tråget lite, byta lite oljor, kolla lite på toppen, ja, och så vidare. Så vi kör. Sådär då, nu har Rickard och ungarna dragit. Jag har fått ur maskinen i alla fall. Den har vi här. Jag har preppat en ny låda som är där med annan utväxling. 445 istället för den 405 som satt på. Och nu ska vi lyfta av tråget och så ska vi ta loss och vi tar ur balansaxlarna och fixar lite. Utan Rickard har jag gjort en lång rackarslista åt mig som jag behöver gå igenom på bilen. Jag vet inte om han tror att det är en månad kvar till tävling, men det är faktiskt bara en vecka. Så i rött här då. Det är ingen hasplåt, extra dämpare. Det fanns ingen nödstopp. Balansaxlarna ska ur, nya bussningar i bärarmarna. Lådbyte. Servopumpen var dålig. Stolfästen behöver byggas. Nytt luftfilter. Jag behöver skaffa ett extraktor. Det har jag inget hemma. Han säger åt mig att han tvingar mig att knacka bakrutan. Jag får inte komma med rutan utan det ska vara plast, säger han. Och el- och soppaledningar behöver gås igenom. Det är tajt, för måndag och tisdag har jag annat för mig. Så jag har efter idag, jag ska strax hem bara onsdag och torsdag kväll på mig. Så vi kör järnet. Och ni som åker NG vet ju hur jäkligt trågen brukar kunna sitta på de här. Den här var fräsch. Det kan vara ett svart och geggigt i trågen, men här såg det ju faktiskt riktigt, riktigt fint ut. Då var balansaxlarna urdragna som ni såg på filmen. Och jag brukar bara lite snabbt svetsa igen hålen. Och som blir här ute. Det blir inte jättefint, men det är tätt. Det fyller sin funktion. Nu ska vi montera tillbaka. Vi ska kolla i tråget lite fort. Det går nog, ja, det ser nog bra ut där. Så där sparar vi lite tid. Och sen så ska vi smälla ihop motorn igen. Och på med nya växellådan. Tråget på plats. Saknar en bult, så vi ska testa fiskelyckan, tänkte jag. Titta, napp direkt. Kanon. Sådär, nu är motorpaketet ihopskruvat igen.
Nu är det hasplåt på tur och så vänta in extraktorgrenröret då, innan vi ska sätta tillbaka den biten. Men annars är det färdigt. Och då får det räcka för idag. Och så fortsätter vi på onsdag. Nu blir det hem och jag har lovat Sandra att laga korvstroganoff. Så bäst att dra och fixa det innan midnatt. Annars är det inte så nice. Och käka middag kanske. Så där, tillbaks på brottsplatsen. Jag fick ledigt, det är bara tisdag idag. Jag sa att jag skulle mecka onsdag och torsdag. Idag är tisdag. Fick dispens av Sandra att köra en extra dag. Det behövs jag med allt som Rickard hittar på att vi behöver ordna inför helgen. Jag tror jag har koll på det mesta. Jag har varit och hämtat nya däck. Det ska vara någon specialmodell man åker på. NGK-däck. Allt ska vara special. Så vi fortsätter väl där vi slutar. Ska sätta ihop det sista på motorpaketet och stoppa i lite stol och fixa lite. Jag har beställt ett extraktorrör som jag hoppas kommer på torsdag. Så det blir lite tajt. Annars får det gå med det korta grenröret som vi hade på. Helt enkelt. För jag tänker inte ställa mig och såga ur ett annan bil bara för att stoppa i den här. Utan då får det gå med det lilla röret. Jag har inte märkt så jättemycket skillnad när man kört bilarna vilket grenrör som sitter på. Men ja, de säger, och det har synts i vissa bänkar, att det ger en del effekt. Så vi ska försöka få tag på ett sånt. Nu kör vi. Det går så sakta framåt. Bussningar på plats. Jag har börjat göra någon halvkonstig hasplåt. Jag har jättenormt med material hemma. Vi kan kalla den för rivjärnet. Fast jag tror jag måste få på avgasröret innan jag svetsar fast allting bak. Annars kommer det inte gå igenom. Så motorpaketet är nog så klart det kan bli för tillfället. Det är bara att vänta in det där extraktorröret som förhoppningsvis ska komma. Så då stoppar vi stolen så länge. Jag svetsar till och fästen här och stoppar i den. Och frågar man Rickard så ska jag även asfaltsmattorna bort. Och så ska det ju målas invändigt och ja, jag vet inte. Det blir det inget mer. Det är ett guldigt lock på tanken. Det är det som blir. Så där. Nu har inte jag varit så bra på att uppdatera under kvällen. Men nu är klockan 11:30 strax. Så jag tänkte ge mig för idag. Stol på plats. Och bälten. Och det fanns ju liksom inga bältesöglar. Ingenting. Fick svetsa i rör och fästa bältet i. Och så satt på stroppar till dörrarna. Och dörrsida. Och nödstoppet är monterat. Så mycket småpill som är klart. Har även kollat igenom lite el- och soppaslangar och så vidare. Så det ser bra ut. Nu är det egentligen bara peta i motorn kvar och bygga någon dämparfäste. Och lite färg. Så det ska vi nog hinna med under veckan. Men det kommer nog inte med på den här vloggen. För ska vi hinna släppa den så får vi bryta här helt enkelt. Vi får väl se resultatet framåt helgen. Så hoppas vi att den här bilen kan leverera riktigt bra.